För höra på Fallout Sverige del 7. Tack! Vi gick ut ur biografen ut i ödemarken. Vädret var kyligt och sandblåste omkring. Jag och Rurik gick mot Uppsalas kungliga universitet med honom i täten. Från fjärran såg vi byggnaden. Den var skadad, men stod fortfarande kvar. Den var omgiven av en barrikad gjord av det som en gång var staden den är i. Framför byggnaden så fanns det flera flaggbålar med det jag antar är den blödande kråkans flagga. Det här känns inte bra. Det finns ingen garanti att det inte dödar mig om jag går in där. Det spelar ingen roll, jag måste gå in där för min brors skull. På porten fanns det pålar med kroppsdelar på. Jag vill nog inte bråka med dem. Uppe på barrikaden stod en räddare. Han höll i något slags snipergevär. Räddaren röt ut, halt! Vem går där? Rurik kollade bakåt mot mig. Därefter kollade han fram och sa, det är Rurik som kommer med en vän för att träffa chefen. Snipen svarade, förstått. Därefter så kollade han åt sidan och skrek ut till de andra att öppna porten. Rurik gick fram och jag följde efter. Framme vid porten så kollar vakterna konstigt mot oss. Antingen så är det min militäruniform som väcker misstankar bland dem, eller så är det Rurik som lämnade basen med 3 personer och kom tillbaka med en okänd. Rurik ledde mig vidare genom lägret upp till Uppsalas kungliga universitet. Vid trapporna så kunde man verkligen se hur massiv byggnaden var. I Uppsala så är det inte mycket som har överlevt den massiva explosionen, men denna byggnad ser ut som att den har knappt påverkats. Inne i byggnaden så kunde man se att den hade blivit renoverad, även om det var smutsigt och luktade illa där inne. Rurik ledde mig genom en korridor fram till 2 massiva portar med dörrvakter vid vardera sida. När vi kom fram så frågade de Rurik, vad är ert ärende Rurik? Vi har kommit för att träffa kung Gustav den skoningslöse. Vi har ett ärende med honom, sa Rurik. Vad för ärende? Gustav har inga möten bokade idag. Och skulle du inte vara med din grupp nere i biografen? Och på tal om grupp, vart är det? För jag har aldrig sett detta lena ansikte förr. Han har kommit för att göra affärer. Han är en plastikkirurg och du ser ut som att du skulle behöva hans tjänster. Vakten satte handen på svärdet som han hade hölstrat i slidan och man såg ilska i hans ögon. Men sedan så släppte han den och skrattade till. Det verkar som att han och Rurik känner varandra. Vakten satte handen på handtaget och öppnade dörren. Vi gick in och vid ett fönster såg kungen och kollade ut mot ödemarken. I hans rum så var det fint och man knappt kunde se. Att världen hade gått under med tanke på hur fint det var där inne. På väggarna hängde det tavlor. En fin ljuskrona fyllde rummet med ljuvligt ljus och i bakgrunden kunde man höra klassisk musik. Kungen vände sig mot oss och man såg fascination i hans ögon.